Tjena, Kristoffer här från Bike i Trollhättan. Idag ska vi prata om modellen Shield R från märket Rucka. Det är nyheten för i år och det är en väldigt trevlig modell. Så jag tänkte att vi ska gå igenom den lite här och nu. Prata om hur den är uppbyggd, prata om lite finesser och djupdyka i den. Så det är vad vi gör nu. Första delen i den här videon tänkte jag att vi ska prata om säkerheten i den. Och det är väldigt bra säkerhet genom hela byxan. Det är Cordura 500. Det är glidskyddet som man har byggt upp den här byxan med. Sitter i hela byxan. Så väldigt bra säkerhet genomgående i den. Sen har de även adderat på utsatta partier. Då pratar vi här över höften och framförallt över knäna. Väldigt stora fina partier. Och då är det till att börja med armakor. Kan man se att det inte är den här glansiga ytan som du har i vanlig Cordura. Utan lite mer nätad struktur. Armakor är ett ännu mer slitstarkt material. Det är Cordura och Kevlar som man har smält ihop. Och det sitter där över hela knät. Och som grädden på moset så är det Keprotec-paneler. Samma här. Först Armakor och sen Keprotec över höften. Samma som på knät här. Och det är ett ännu starkare material. Så du har Cordura 500 i botten. Och över knä och höft så har du både Cordura, Armakor och Keprotec. Så det är verkligen bra säkerhet. De har inte sparat på krutet med den här utan solida material i hela byxan. Så bra säkerhet om olyckan skulle uppstå. Sen har du även impactskydd i den såklart. Då är det över höft och över knät. Och då är det Ruckas egna D3O-skydd som heter Air XTR. Level 2-klassning på dem, högsta säkerhetsklassen. Det som är signifikant med D3O är att de är väldigt mjuka och formbara. Det är väldigt bra rörlighet i de här skydden. Ingenting som känns obekvämt och obehagligt när du sitter på din motorcykel. Utan bra rörlighet som sagt och bra säkerhet. Dessutom temperaturreglerande. Så blir inte för varma om det är varmt ute och blir inte för kalla om det är kallt ute. Så det är glidskydd och bra impactskydd i den här som sagt. Nästa del som vi ska prata lite mer om, det är ventilationen på den här byxan. Och då kan vi börja med att nämna att det är Gore-Tex Pro i uppbyggnaden. Som vi ser på logotypen här över vänster ben. Det är det finaste Gore-Tex-membranet på marknaden. Trelagers laminerad Gore-Tex. Och som sagt syns här, då skriver Gore-Tex alltid Pro under när det är just trelagers laminerat. Det är det man kan identifiera en byxa eller jacka på om det är Gore-Tex Pro eller inte. Det som är hela signumet med det, det är att man har smält ihop Gore-Texen i yttertyget. Då kör du i regn med en sån här byxa, så blir den aldrig blöt och kall utan bara pärlar av regnet istället. Väldigt bra för åkaren som har en lång säsong och som inte är rädd så kör i lite kallare och regniga väderförhållanden. Så slipper du och din byxa torka efteråt utan håller det torra genom hela resan. Och väldigt praktiskt att köra med, slipper hänga på tork efteråt. Värt att nämna är också att Gore-Tex Pro är det membranet som andas absolut bäst på marknaden. Gore-Tex Pro andas 25% bättre än vad vanlig Gore-Tex gör. Och Gore-Tex är som bekant det materialet som andas bäst på marknaden som det är från början. Så det här säger sig självt att det är väldigt, väldigt bra andningsförmåga i det. Det är ju alltså hela basen i den och sen så är det ju ventilationsfickorna då. Nu sitter det här över låret. Och likaså en över baksida lår. En detalj som många har saknat på Ruckas modeller tidigare. Då har det oftast bara varit ett insläpp här fram. Men nu har de alltså kostat på att göra ett utsläpp här bak. För att på så sätt få ännu bättre luftströmning i byxan. Och det här är någonting som jag är väldigt förtjust i. När det just kommer till olika typer av membran. Och det är att när du har en laminatmodell. Och öppnar upp ventilationsfickan. Kommer luftflödet rakt in mot kroppen. Har du en membranbyxa kan du öppna en ventilationsficka på dem också. Men då sitter ju membranet på insidan. Så kör du när det är varmt ute. Öppnar upp ventilationen på en Gore-Tex Pro eller vilken laminatmodell som helst. Så kommer det alltså släppa rakt in mot kroppen. Medan om du har på en membranjacka eller byxa. Kommer luften komma in men kommer ju inte mot kroppen utan stoppas av det vindtäta membranet. Så det är stor skillnad på det om man kör i varma väderförhållanden faktiskt. Är man osäker på om det är laminat eller membran så kan man enkelt testa detta. Nu måste bara stoppa in handen härifrån och stoppa in den här. Och så blåsa lite på membranet. Känner man vinden eller luften mot fingertopparna
då är det ett laminat i den och inget membran. Lite sånt good to know, viktigt att nämna, jag är väldigt förtjust i det. Funkar bra en lång säsong, både när det är kallt och när det är varmt ute. Om vi pratar om lite fina finesser med den här så är det framförallt att det är medföljande hängslen. Väldigt fint, det är inte ensamt på just den här modellen utan finns på andra premiummodeller från Rucke. Men alltid en väldigt härlig detalj när det medföljer. Sitter väldigt bra på kroppen och är mjuka och elastiska och allt sånt. Sitter väldigt bra i också. Inte sådana klassiska knäpphäften som kan gå med upp, utan det här sitter väldigt solid med karborre här i. Det finns ingen risk att de här släpper upp och tappar greppet, utan sitter där de ska. Då är även justering här i midjan så att du kan tajta till lite. Sen har du också skinnpaneler här på insidan. Och det är för att få bra grepp mot tanken på din motorcykel. Både när du står upp men även när du sitter ner så att du känner dig säker och sitter tryggt på motorcykeln. Sen har de även implementerat lite stretchpaneler över knäna här. Och du får bra rörlighet i det ledet. Både när du går av och på motorcykeln men framförallt när du sitter. Och på din motorcykel sitter statiskt så blir det inte att det stasar över knäna utan väldigt medgörlig och bra där. Sen har du även air cushion på den här. Svårt att visa, men det är någonting som Rucke kör på många modeller. Och det är en luftkudde som sitter över baken på den. Och det är så att man kommer upp lite från sadeln på motorcykeln. Så att om man kör i regn och sadeln blir blöt så kan man ju ofta få illusionen av att man är blöt i rumpan. Men med air cushion så slipper du det genom att du kommer upp en liten bit och på så sätt håller dig givetvis torr och framförallt känslan av att vara torr. Du blir inte lika kall som du blir med många modeller när du sitter rakt mot det blöta. Om vi pratar om fickorna på den för varningsutrymmet så är det två fickor. Klassiska med dragkedja, en på varje sida. Inte så mycket att säga om dem. Rymliga och bra. Så att du får i nödvändigheter som du vill ha med på resan. Då tänkte jag att vi ska prata lite om passformen på Shield där. Och då börjar vi med byxan. Nu har min kollega Robin bredvid mig. Som är 1,90 och väger 86 kilo ungefär. Han bär storlek 54 och med långa ben. Som vi ser sitter väldigt bra på hand när han landar på motorcykeln. Ett vanligt misstag är att man tar för korta ben. Att man tänker att det ska vara när man står upp. Men då blir det ofta att den kryper upp när man väl sätter sig på motorcykeln. Som sagt, Robin är 1,90 och så långa ben på den här modellen. Och här ser vi återigen stretchpanelen, hur den arbetar när man sitter här. Att det inte blir att det stasar någonstans. Likaså är det stretch över grenen så att det ska vara enkelt att kliva av och på. Och bekvämt när du sitter på motorcykeln. Ja, väldigt trevlig passform på den helt enkelt. Sammanfattningsvis så är det här en jättebra modell. Passar sig för åkaren som vill ha en lång säsong. Men kanske primärt för åkaren som vill köra när det är kallt och regnigt. Då är den extra bra. Men funkar ju när det är varmt, i och med att det är ventilation och allt sånt på den. Bra rörlighet som sagt, som jag nämnt tidigare. Väldigt bra säkerhet. 5 års garanti på den också. Det har du på alla jackor och byxor från Rucke. Så gör man ett sånt här köp så kan du vara säker på att du kommer få lång avkastning för den. Det var det vi har att säga om modellen Shield R från Rucke. Är ni intresserade av den här så hittar ni länk i beskrivningen till vår hemsida. Och där kan ni läsa lite mer om den. Har ni frågor så är det bara att ni hör av er till oss, hjälper vi er gärna. Vi har bra kännedom om Ruckas modeller och är väldigt stolta över att ha ett bra utbud. Både i butik och på hemsidan. Tack för att ni har kollat. Lämna gärna en like och en kommentar så gör vi en ny video med det ni har som önskemål. Tack och hej!